6-årig pojke höggs till döds för att han var muslim. Ja, en 6-årig muslimsk pojke har mördats med 29 knivhugg i Illinois i USA. Och nu misstänker polisen att det var på grund av hans muslimska tro och att händelsen kan kopplas till det pågående kriget mellan Israel och Hamas. 6-åringen fördes till sjukhus, men hans liv gick inte att rädda. Pojkens 32-åriga mamma skadades svårt men väntas överleva attacken. 71-årige Joseph Kusuba, som var familjens hyresvärd, har gripits och misstänks nu för mord, mordförsök, 2 fall av hatbrott och grov misshandel, uppger nyhetsbyrån AP. USA:s president Joe Biden fördömer dådet.